markant skillnad, ja. Vad fan, blåste kamerajäveln iväg? Hur fan är det möjligt? Lite mera maskulin, lite mera vulgär. Vi på Frita har många års erfarenhet av Porsche. Både gatbilar förstås och banbilar. Jag har själv kört bland annat Carrera Cup, Sprint Challenge och haft många modeller på min egen uppfart. Man kan nog säga att Porsche har märkt mig för livet. En av de häftigaste och snabbaste Porscharna man kan köra idag, det är 992 Turbo S. Den där bokstaven på slutet innebär att det är den ultimata prestandaversionen som både är starkare, lyxigare och bättre utrustad. 650 hästar istället för 580, den gör 2,7 sekunder till 100 istället för bara 2,8. En toppfart på 330 och ett pris som börjar norr om 2,5 miljoner. Så kort sagt en fantastisk bil. Många av de här ägarna tycker att den låter både för snällt och låter inte riktigt som en sportbil. Det är där vi kommer in i bilden. Vi kan både leverera och montera handtillverkade rostfria sportsystem med racekattar som ger godkända avgasvärden och optimera bilens mjukvara för att ta fram ännu lite mer av den där effekten som finns där inne. Den som vill gå ännu längre hjälper vi självklart också. Det här inslaget börjar med att vi åker till Västerås och hämtar en jättefin Turbo S. Thomas, hur kommer det sig att du vill ha hjälp av oss? Ja, men Stefan heter jag. Förlåt. Men det gör inget. Vad fan är Thomas? Ja och namn. Vad förväntar jag mig av er? Jo då, jag förväntar mig att ni ska göra en optimering avseende ljud. Ja. Den låter ju nu som en sämre Mazda. Jag vill att den ska låta lite Porsche. Ja, du får tillbaka karaktären. Exakt. Ja. Det här är en dubbelturbo. Den styckar sönder ljudet väldigt effektivt. Ja. Och därför så finns det lite grann att hämta på ett nytt sportavgassystem. Och inte minst vikten. Vi kanske kan få ner något kilo bakom hjulaxeln. Det är ju inte fel heller. Nej, det är bra. Då kan man äta med julskinka. Det är bra. Då smäller vi igång här. Får vi höra lite grann hur originalsystemet låter. 650 hästar original. Ja, det är ofattbart. Ja, det är standard komfortläge och sen kör vi sporten. Det låter lite bättre. Ja. Ja, det är lite mer blöder och gött. Ja. Nej, men det där tror jag vi kan putsa till lite grann. Bilen är lastad. Nu åker vi till Köping och börjar jobba. Medan Viktor jobbar på med avgassystemet som ska sitta på Stefans bil, eller om han hette Thomas, gör vi ett besök hos Sandåsen Motorsport, min kompis där nere, som ska effektmäta bilen. Så det är 2 bilar parallellt som vi jobbar med i det här utvecklingsprojektet. Kameran blåste ju bort! Nej! Drog han iväg? Ja, det drog iväg! Very power! Vilken jävla hysteri det blir. Det bara... Ja, det är så mycket. Ja, det är mycket av allt. Det tar i hela kroppen. Ja, men fy fan! Vad fan blåste kamerajäveln iväg? Hur fan är det möjligt? Det är ju sjukt. Ja. Då är vi hos Jimpa igen. Sandåsen Motorsport här nere på slätten. Det blåser som helvete här nere. Jämt. Och det har vi även sett att bilar kan få kameror att blåsa i kull. Det var lite coolt. Ja. Stod bakom bilen. Precis, det blåser på slätt. Det här är nog kanske en av världens starkaste och bästa serieproducerade, tänker jag, standardbilar med ganska bra pulver. Precis, ja, det är jag beredd att hålla med om. Ja. Vad är ditt mål som programmerare och liksom, hur skulle du vilja förädla en sån här pjäs? Mitt mål är egentligen att få den att gå så optimalt som möjligt
vad det gäller bränslebiten. Standard så är de ju väldigt hårt hållna vad det gäller avgasregleringar och hur bränslet ska ligga. Nu kan vi titta lite utanför boxen och så kan vi faktiskt lägga den där bilen mår bäst. Så då sparar vi ju på allt. Vi sparar ju på allt vad som heter grenrör, turbo, ventiler och sånt sparar vi ju på när vi inte behöver köra den så otroligt magert och gå så varmt. Så vi sparar avgastemp massor. Och om en bil går magert, då blir det värme av det. Då blir det varmt. Vi har ju, om man bara kastar boll lite grann, vi har ju ofta kunder som kommer med bilar som har kanske kittat bilar med lite specialavgassystem och så vidare och man kanske inte har mappat bilen. Kan det påverka liksom att man får temperaturflyttningar och sånt? Ja, absolut. För det är ju så att byter avgassystem på bilen, då hamnar du utanför den tänkta ramen där bilen ska ligga i. Den, om man säger. I min värld så är det en mapp. Ja. Och byter vi avgassystem så hamnar vi utanför mappen. Och där har ju fabriken också gjort en säkerhetszon egentligen. Så är det utanför mappen så är det inte bra. Och då antingen så gör den så att den går väldigt, väldigt låg tändning och då går det varmt. Eller så kör den otroligt fett. Och då sköljer vi bort oljefilmen i cylindrarna och vi sabbar tändstift och allting sånt där. Okay. Så man måste ligga inom fönstret vad som är tänkt. Och det är det vi flyttar nu. Nu flyttar vi fönstret där vi vill ha det. Okej, rent tekniskt då, kan du beskriva liksom hur har kurvan funkat på den här bilen? Den här kurvan har blivit bra. Vi kan ju se den här framför oss. Och det vi ofta strävar efter, det är ju att få så mycket, om man säger, sportbilskaraktär på bilen. Så att vi vill ju ha kurvan lång och fin. Och sen vill vi att max effekt ska ju gärna ligga på maxvarv. Det är inte kul att köra en bil som går som fan i botten och så händer ingenting. Nej. Vissa bilar blir ju tyvärr som små aggregat och trånga avgassystem. Så det här blir ju körbart. Så det blir ju verkligen, ju mer du varvar, ju mer pulver får du. Och samma vridkurvan vill man ju också ha. Mjuk och fin, så linjär som möjligt. Nu går det ju inte att flytta upp vridkurvan mera på slutet för då skulle ju effekten skena. Och då räcker inte resten till, så som kylning och sånt. Ja. Så det här fönstret som du säger, det är baserat på originalspridare, turbos, kyl och allt sånt runt omkring grejer då? Precis. Så det är ju det fönstret vi har att jobba med. Så det vi har gjort nu så har vi kittat bilen med racekatalysatorer som är gjorda för Svensk Bilprovnings CO2 HC-krav. Vi har sett på ett sportavgassystem med ventilstyrning i originalratten. Ja, i ratten egentligen. Precis, ja. Superenkelt för bilägaren. Det är precis som det var innan då. Så att, med det då så bättre flöde, lägre mottryck och sen en mjukvara från dig. Precis, kan man säga. Som är anpassad för den här, det här avgassystemet. Då. Och då får man det här paketet. Ja. Vad gav det? Den gav 624 hästar på hjulen. Och så ger den ju 700 Newton på hjulen här i mitten då. Och om man säger motorns standard ger ju 650 hästar. Och det här räknar vi om nu till 750 hästar. Så i princip så ger det här 100 hästar upp mot standard. Om man ser säg här 4000 varv så är vi på en 380 hästar på hjulen. Men vi är snart uppe på 700 Newton. Ja, det är sjukt. Så det är här vi känner det tunga vridet i botten. Och det är ju Porscharna ökända för, Porsche-turborna. Men så har vi det på varv. Vad finns det för steg, liksom 2 eller 3? Vad skulle du säga då? Nästa steg på den här det är att vi måste få kontroll på temperaturerna. Ja. Och då behöver vi byta intercoolers egentligen. Så det är det första vi måste göra. Ja. Och sen gör vi lite andra små grejer så att vevesventilation och sånt funkar som det ska. Då. Så vi gör om lite små grejer. Ja. Inga stora grejer då, men kylningen är till nästa steg. Potential finns. Absolut. Jag tänker på det här med tändstift. Behöver man byta dem oftare? Nej, när man behöver byta tändstift ofta, det är när man startar den varje helg i mancaven och inte varmkör den. Att bara starta, lyssna lite och stänger av. Det är då vi dödar tändstift. Ja, precis. Så när man väl startar en bil, då ska den få bli genomvarm. Precis. Det är då man är som snällast mot den. Åter till Frita så har vi nästa system på plats och nu ska vi jämföra det nya mot det gamla avgassystemet.
Så där, då har vi en vikt på 22 kilo för hela originalavgassystemet. Och sen tar vi det här. 18 kilo. Mindre vikt. Vi ackumulerar mindre värme efter aggregaten och man får med temperaturen ut igenom ändrören. Det är superviktigt. Vi pressar fram den här värmeskölden i våra egna verktyg nu. Det här är lite coolt faktiskt. Att man kan på det här viset isolera. För den här motorn, det är originalmotorn som är gjord i plast. Och sen är motorn lagrad då, och det är ju el. Så det är kontaktorer och sånt. Så det är viktigt att den här blir värmeisolerad ifrån strålningsvärmen. Ni kan ju tänka att turbon sitter här. Det blir oerhört varmt direkt efter turbon. Det andra som är superintressant att visa för dig som är bilintresserad. Det här är originalkatalysatorn. Väldigt, väldigt trång. Den är keramisk. Och sen simsalabim. Så ser man den enorma skillnaden på hårdigheten i substratet. Och det är egentligen det här som gör att vi kan få bättre genomsläpp, mindre mottryck. Och varför gör inte originalproduktionen på det här viset? Jag tror det är pengar. En sån här keramisk bärare är lättare att belägga med mindre ädelmetaller och du får upp en rening som fungerar för certifieringar och annat. Vi på eftermarknad använder en metallisk kärna istället där man har en veckad folie, en 2-lagers funktion. Och då lägger man på mycket mera ädelmetaller för att kunna kompensera det här snabbare flödet genom katalysatorn. Genom det då så blir själva katalysatorn i sig dyrare att tillverka. Köp en katalysator som är svindyr. Det är ofta egentligen i symbios med hur bra katalysatorn funkar i framtiden. Det finns väldigt mycket billiga katalysatorer för 1000-1500 kronor och då har man tur kanske om man klarar en bilprovning eller 2. Farita, Farita, the passion, the passion. You've got to feel it, you're alive. You've got the passion to carry on. Feel the vibe, feel the power to carry on. You need the passion, Farita. Tycker om banan. Ja, då har vi bytt system på den här bilen och nu ska vi äntligen få starta. Det var lastbilen! Vilken jävla tur! Vilken timing! Polarns bolag, det är lite coolt. Nu kör vi Porsche då. Ja, det är bra, det här är bra. Det här är bra. Oj. Det är fortfarande kallstarten i så den får släppa om en liten stund bara. Vilken rökare! Nej, det är sjukt. Åh, vilken rökare! Ja, det är bra. Nu går kallstarten ut. Ja. Nu blir det som en skott. Slår om lite. Nu blir det Sport Plus. Det blir mycket mera maskulin, lite mera vulgär, så här, spänstig och sen... Oj. Här är sjukt bra! Och sen är det bara... Det där har varit bra.
Äntligen! Ja, jävlar. Ska det bli spännande? Ska det bli spännande? Check it out. Här är ju så jävla vackert. Åh, kolla vilken bil alltså. Här är ju på riktigt. Vi har med originalbössan också. Ja. Vad ska vi göra av den? Ja, den ställer jag in i förrådet sen. Ja. Fan. Vilket jävla ljud alltså. Vad tänker du skillnaden då? Ja du, den är enorm. Den är massiv alltså. Ja, den lät ju lite mer som en vanlig bil om du tänker dig. Nu låter den ju som en sportbil. Det är ju så här det ska låta, men nu är det ju bara tomgång än så länge. Spännande att höra när det lastar på lite. Nu är det. Det är ett helt annat ljud. Helt annat. Helt annat. Och sen öppnar man Sportplus. Markant skillnad, ja. Det har varit en ära att få förädla den här. Så jäkla roligt. Skitkul tycker jag också det har varit faktiskt. Sen får du ju naturligtvis instruera mig med knappar och annat här. Ja, det är så enkelt så. Det är det, ja. Ja. Nej, men det är precis som innan. Men du pratade om någon app man skulle ha också. Nej, det behöver inte det. Det har varit så smart så att vi har en ny ventil, men vi har din gamla motor. Så du vrider på knappen? Ja, så det är precis som du hade förut. Ja, det är ingen Så massa fjärrkontroll. vi behöver inget Suveränt. pling-plong eller någonting. Så det är super. Det är precis som original. My pleasure. Det var Ja, skittrevligt. Jättehärligt Och alltså. nästa gång du byter bil givetvis så Självklart. välkommen. Ja. Och ni som är intresserade av att få ljud i din egen bil så hör gärna av er. Klicka in här så ringer vi till eller skickar det ett mejl. Ha det bra, tjingeling! Farita, built to last forever.